morgon. Fredrik här, bastubygge. Igår var det fredag, 1 maj, ledigt. Tänkte jag ska fått massa gjort på bygget, men det var ju sånt skitväder. Så det ser fortfarande ut så här. Det är liksom inte så mycket som har hänt sen sist. Den här svarta plåt, fotplåten här liksom gått runt med. Men dagens projekt blir att försöka få på lite gips, har jag tänkt. Så vi kan väl höra om några timmar så får vi se hur det här gått. Bra va? Jaha, klockan är 17.03 lördag eftermiddag. 27 stycken gipsskivor uppskruvade. Om ni vill se så är det här det som vart spill. Men jag saknar en, borde haft en skiva till. Men så här ser det ut nu. Här har vi gaven. Och så kan vi gå runt ett varv. Så imorgon blir det, om ryggen håller och skorna är torra, så blir det lite tejpning för att liksom få ihop alla skarver snyggt. Det ska ju liksom vara tätt från den sidan. Här har vi den här sidan. Ja, jag vet, det är inte upptaget för fönster, men det tänkte jag. Jag kan avvakta lite med det. Så går vi här. Så kan vi gå vidare, bara så att du får se hur det vart. 28 gipsskivor. Hel del svett och ingen tår. Och några små korta pauser. Men, ja, nu är på gång va? Så med det där så säger vi... nu ska jag gå, inte filma Eva som sitter halvnaken där. Men så här ser det ut. Och så om ni vill se hur det ser ut inuti då, så är vi... Helt plötsligt så vart det ett hus här. Ja, så vart det. Men det finns ju lite kvar att göra innan det är klart. Men trevlig 2 maj på dig. Fortsättning följer.